Jag tar plaschen igen. Jag tar aktuariska dollar. Jag tar ypsagon pesos. Alltså det är liksom inte sorten, det är mängden. Men halloj! Du har landat på Urgup. Välkommen. Urgup. Ja, och här nere ser jag, titta. En av rådsmedlemmarna också. Ja. Skönt att du också överlevde smällen. Ska vi inte sätta igång nu någon gång då, så att jag kan få min belöning? Vår vän här ska nämligen hjälpa rådsmedlemmen här att samla vrakdelar ifrån rymdbussen som sprängdes uppe vid macken. Vad ska den med det gamla skrotet till? När rymdbussen är hel, då kan våra tre rådsmedlemmar börja fixa fred igen. Peace, love and understanding. Så börja samla direkt, vet jag. Direkt, vet jag.